Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Nu ska jag komma ihåg smygor att jag ska göra min hudvård först. Jag försöker få in den rutinen. Så fort jag vaknat så gör jag hudvården så att den får sjunka in under tiden som jag gör frukosten. Och sen när jag gjort frukosten så sätter jag mig och sminkar mig. Och jag glömmer typ alltid bort att göra det i den ordningen. Jag är faktiskt alltså svinhungrig. Idag var jag väldigt trött när alarmet ringde. Så jag snosade faktiskt lite. Men jag var tvungen att gå upp nu för min mage skriker efter mat. Vi ska jag ut och äta lunch idag. Mina föräldrar skulle hämta oss och så skulle vi köra in till stan och så ska vi äta buffé. Jag tänkte att jag kan visa min outfit. Jag ville ha den här, men alltså jag tycker att alltså den är alldeles för kort för att ha. Alltså bara så här. Så jag tog en sån här polotröja under bara. Och ett par örhänge. Hej Seema! Hej! Nu ska jag ta och in... Vad? Skäggschampo. Använder du det? Sebbe! Ja? Använder du skäggschampot? Använder du skäggschampot? Jag hör inte vad du säger. Jag säger det sen. Va? Använder du skäggschampot? Om jag använder skäggschampo? Ja. Nej. Jag trodde inte du gjorde det. Det där är super att använda det. Är du med uppet eller? Kom hit. Varför? Jag fick mattan. Ja, men du. Jag får ta mattan själv varenda jävla gång när jag duschar. Nu ska jag faktiskt online shoppa lite. Vi fick ju presentkort i julklapp av min farmor och farfar. Och jag har ju letat kläder men jag har typ inte hittat någonting. Nu har jag faktiskt hittat 2 tröjor på här avdelningen som jag ska beställa. Resten har vi tagit till Sebbe. Jag brukar ju typ välja hans kläder för att Sebbe har ingen klädstil. Så då brukar jag så här sitta och välja ut och sen så får han kolla. Vill han ha det? Vill han inte ha det? Och om han vill ha det så köper vi det. Så nu är det typ några byxor, några tröjor och sånt här, skjortor. Så jag ska faktiskt ta och beställa det. Jag har ju velat ha så här lite oversize t-shirt som är typ något kul tryck. Och på alltså damavdelningen hittade ingenting intressant. Men nu när jag satt och tittade på kläder till Sebbe så hittade jag faktiskt ganska många som jag tyckte var snygga på här avdelningen. Så jag har faktiskt valt ut 2 stycken. Men jag kommer visa kläderna sen när jag har fått hem det. De är faktiskt i papp. Istället det för plast. Är du säker på att du vill använda båda presentkorten till det? Ja, men jag behöver typ inga kläder. Nej, jag är säker på. Ja, men jag köpte 2 tröjor till mig själv. Ja, behöver du kläder så är det viktigt. Men du behöver kläderna mer än vad jag behöver. Nej. Sebastian, du har en sån här bit av vår garderob. Jag har 3 garderober. Jag har 2 byxor och lite tröjor, det räcker. Ja, fast man behöver mer än 2 byxor. Yay, nu har jag. Whoopat! Får vi se när han kommer. Alltså, han brukar ändå ta ganska lång tid innan man får hem det. Mm. Nej, men ibland går det fort. Ja, ibland går det fort. Men ganska ofta så är det att det tar lite tid för dem att plocka varorna. Nu har jag suttit alldeles för länge och tittat på en jävla skata som ligger bo. Det är det boet där. Den håller på och... Nu, den håller på nu också. Nu håller den på att sätta in pinnar där. Hon kommer se det också. Hon tycker det är ganska kul. Hon sitter här och skriker på fåglarna. Nu ska vi köra till restaurangen. Och sen vänster nästa. Jag tog lite blandat, lite nudlar, lite ris, friterad bläckfisk, vegetariska bollar. Nu så ska vi till Eriks hjälpen. Kolla lite. Vad fan kommer vi nu då? Vi kommer komma precis där vid den här rondellen sen.
Det är sånt här jag ville ha. Jag vet inte vad det kostar. 1 700. Det skulle vi ha på vår balkong. Kommer med den tror du? Fåglen, nej det är ett eget pris. Nej vad fan, 65 kronor för fåglar. Ska vi säga kruka, någon gubbe. Sorteringsgrej. Klassiker. Ljuslykta, eller ljusstakar och böcker. Och vi ska inte ha någonting. Nej. Nu så ska vi till Väla. Jag hittade en sak nu när vi var ute. Mina föräldrar handlar jättemycket saker. Jag fick den här. Jag ska se om jag kan visa er. En sån här tjocktröja bara. En hoodie. Som var grön. Typ samma färg som den här tröjan. Men den kostar 80 kronor. På lagom 157. Det fanns ganska många olika färger. Men jag tyckte om den här gröna. Och sen så blev vi en filt rikare. Det här var ingenting vi köpte. Utan den här har vi typ alltid haft. I bilen. Mina föräldrar har alltid haft det innan. Vi har typ haft en inomhus också. Om vi lägger ut den. Så här. Ser den ut. Tyckte Siri var spännande. Vi köpte en Fanta. Jag vet inte, jag tror aldrig jag har smakat denna innan. Med jordgubb och kiwi. Alltså den smakar ju typ inte jordgubb. Inte kiwi heller. Jag vet inte. Jag tycker det är lite svårt att så här känna riktiga smaker när det är kåserat. Nu ska jag ta och laga lite mat. Vi har lite rester kvar sen vi gjorde en räkpasta. Vi har lite räkor kvar. Som vi ska ta och tillaga och äta nu ikväll. Jag börjar faktiskt bli riktigt hungrig nu. Jag har varit mätt väldigt länge efter buffén. Men nu börjar jag faktiskt bli riktigt hungrig här. Jag tänkte göra mig redo för kvällen. Alltså jag hatar när jag har håret uppsatt så här för att alltså mitt hår liksom fastnar i gummibandet jättemycket. Aj. Middagen var jättegod i alla fall. Och jag behöver ta av polotröjan. Det är lite svårt att tvätta ansiktet när man liksom har en sån här högt upp. Alltså gud, vi måste verkligen tvätta. Alltså våra tvättkorgar är alltså överfulla. Jag har faktiskt lyckats använda upp den här nu. Tyckte inte den var bra. Gjorde ingenting av vad det stod att den skulle göra och vad alla har sagt att den skulle göra. Så det var ett väldigt dåligt köp. Och jag kommer inte köpa igen. Jag måste även efter det här, jag måste sätta mig och planera upp min ekonomi för kommande månad. Sen så tror jag också att jag faktiskt ska ta och beställa lite grejer. För exempelvis värktabletter. Vi har knappt någonting hemma. Sebbe fick köpa på ICA. Men alltså det är så himla dyrt att köpa i affärer. Om man jämför med online. Alltså man kan ju köpa ett helt ark online för 10 kronor. Det kan man ju liksom inte göra i någon butik. Och så var det, vad var det med jag skulle köpa? Just det. Sånt skäggschampo. Alltså det var typ någonting annat som jag också har tänkt på att jag behövde beställa. Men alltså jag kan fan inte komma på vad det var. Alltså just det. Det där bordsättet som fanns på, eller möbelsättet som fanns på Erikshjälpen med 4 stolar och 1 bord. Alltså det var så himla fint. Det är typ något sånt som jag har tänkt mig. Och liksom det var inte dyrt. Det kostade 1 700. Dock så var det bordet.
alldeles för stort. Det hade varit alldeles för stort för vår balkong. Där var massa jättefina rottingsaker. Där var en sån här jättefin så här rottinghylla. Sån här rundad, jättefin. Men alltså den kostar över 800 kronor. Jag tycker faktiskt det är lite dyrt. Alltså det är typ mer än vad den har kostat i original. Och så säger Hebbe det att såna hade vi typ flera av förr. När de var unga. Varför slängde de dem? Kunde jag haft nu. Men just såna rottingmöbler och sånt här. Alltså det är ganska dyrt även på second hand. För att de vet ju att det är väldigt populärt just nu, för de tar ju jättemycket betalt för det, även fast det är i en second hand butik. Som de här rottingfåtöljerna som de hade också, alltså de kostar typ nästan 600 kronor styck, och plus att de var lite sönder på vissa ställen. Så ja, jag tyckte det var lite saftigt. Nu har jag typ glömt bort allt jag sa att jag skulle göra. Vad fan var det? Just planera ekonomin. Om vi ska ha köpa några till så är det. Får man bara köpa 3 stycken? Va? Man får bara köpa 3 stycken. 3 vad? Av paracetamol. Men om jag köper ibuprofen då? Det får jag lov att köpa. Om jag tar 3 sådana också. Sluta vara lite knarkare. Den fick man lov att köpa hur mycket man ville av. Det var bara paracetamolen. Min mobil håller på att dö. Och knappt något batteri kvar. Så jag får lägga mig här i sängen med min laddare. Jag tänkte att jag bara skulle kolla på lite färg till våra köksluckor. Jag ska eventuellt börja på köket snart. Jag behöver ju slipa alla luckorna och måla om, för att ja, de är inte så jättefina. Alltså jag har varit väldigt så här fram och tillbaka med vilken färg jag vill ha, för ett tag var jag inne på typ så här någon ljusgrön nyans. Men alltså jag kommer typ tröttna på det jättesnabbt. Och sen om vi flyttar härifrån så måste jag lacka om luckorna en gång till. Så jag kommer köra på vitt. För då kommer, alltså det kommer ju se ut. Jag ska måla över de här trädetaljerna som finns, för att de ser så jävla ofräscha ut och är så slitna. Så de ska jag måla över faktiskt. Men annars så kommer det inte vara någon skillnad från mot hur de ser ut idag. Bara att de liksom kommer se fräscha ut. För att idag så är de ju typ sönder lite här var. Men jag ska bara kolla runt lite vad allting kostar. Alltså det är inte så mycket som ska göras. Innan tänkte jag ju att jag skulle så här byta handtag på alla luckor och sånt här. Och jag skulle istället vara så här. 2 hålshandtag så skulle ha knoppar. Jag skulle sätta dekorplast på den här träbänken och sånt här. Jag tror inte jag ska göra det längre. Och sen så ska jag behålla handtagen som redan sitter där. Tvätta av dem ordentligt. Eventuellt slipa dem och lacka om dem. Helst inte, för att det kommer vara ett jävla jobb. Men jag bestämmer mig för att jag vill ha kvar det. Och så typ ta upp det här träfärgen på det här i hyllor som jag också ska ha på väggen sen. Alltså jag är lite så anti sån träfärg. Det kan inte direkt är det snyggaste jag vet. Men sen samtidigt, alltså det ger en lite så här mysig känsla ändå när det kommer in lite träinslag i inredningen. Alltså jag tycker om att liksom ta det som redan finns och typ ta lite av skärmen av det som redan finns och ändå försöka göra någonting fint av det. Nu är ju inte det, alltså nu är det inte så att vi har något sånt här fint gammalt funkiskök eller någonting. Alltså köket är från 90-talet. men ändå,
jag tror nog det blir bra. Jag vill liksom att det ser fint och fräscht ut, men jag vill ändå inte liksom lägga ner en förmögenhet och alldeles för mycket tid. Eftersom att alltså det här är en hyreslägenhet. Jag tycker ju fortfarande så här att man ska göra det mysigt och skönt och man ska trivas där man bor. Men sen samtidigt så får man ju ändå tänka på att det liksom är, alltså det är pengar som man aldrig får igen. Men sen tycker jag ju helt klart att det är värt att lägga ner lite pengar för att man liksom ska trivas där man bor. Och vår tanke är ju att vi ska bo här i flera år. Alltså 10 år till. Så då vill jag ju liksom ha det fint och trivas där jag bor. Jag ska inte dela med mig allt för mycket om hur jag tänkte att jag ska göra, för det blir inte så kul. Alltså när det väl är dags att göra det. Hej! Ska du komma här? Hej sambusen. Varför ska du ligga där helt ensam? Här är en som är sur för att jag vet inte varför, helt ärligt. För att vi andra andas och existerar, tror jag. Det är fredag idag, så vi ska ha fredagsmys. Jag måste ta en värktablett, för jag har jätteont i min tand också. Vi har faktiskt lite kladdkaka. Jag bakade kladdkaka igår. Så jag tänkte att jag ska ta en liten bit av denna också. Här är chipsen som vi äter idag. Hot sweet chili från Estrella. Så här har vi kladdkakan och så lite chips. Jag får mig att de här är goda. Jag testar de här chipsen nu. Alltså de var fan inte goda. Jag får mig att vi har köpt de här innan för något år sedan. Jävlar vilken chipsjävel. Och då var de skitgoda. Men det smakar alldeles för mycket av någonting. Vad gör du? Jag bara kollar. Ja, något på pilla för mycket. Jag tror jag har ett hål. I tanden? Ja, på sidan typ. Det ser inte så bra ut. Vi ska bara se färdigt filmen, jag hoppas inte säga. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. If I could hear my father's voice, he would tell me to move.